Välkommen till Bättre kontor, din helhetspartner för kontorsmöbler och kontorsinredning. Vi tillverkar, levererar och monterar kvalitetsmöbler till konkurrenskraftiga priser för din arbetsplats. Vi kan erbjuda specialsnickrade möbler anpassade efter kundens behov samt rengöring, reparation och försäljning av begagnade möbler. Välj en pålitlig samarbetspartner så att du kan få ett bättre kontor. Kontakta oss redan idag.